ska ni få höra vad som hände oss här om kvällen när Herman och pappa och jag satt och slog in julklappar. Så här hände det. Vad är det där till farmor? Ja, ska du ta det ringer. Vem kan det vara som ringer så här sent? Hallå, Olle Jonsson? Det kommer strax rikssamtal från Sällskapsöarna. Va? Personligt samtal till Hercules Jonsson. Ja, men... Var god och vänta. Vem är det? Ja, det är från Sällskapsöarna. Va? Sällskapsöarna? Ja. Ja, men det ligger ju på andra sidan jordklotet i Söderhavet. Var god. Ja, men vem ville de tala med då? Det var personligt till Hercules Jonsson, sa hon. Ja, det anar inte mig. Ja, då är det bäst att du trollar med detsamma, mamma, innan samtalet kommer fram. Ja, ja, men vi har inte tid med sånt här nu mitt i julstöket, Herman. Ja, men det behöver inte ta någon tid om vi åker österut. Var god och vänta. Ja, ja, men vänta då. Ja, hon sa ju det, ja. Överliggande kramaxel och kalasvev. Och bubbla för knasare. Du Hercules. Ja, vill du Jonsson? Var god och vänta. Hon låter som på taxi nu. Tyst Jonsson. Hallå? Det är klart Sällskapsöarna. Ja, men personligt samtal till Hercules Jonsson. Jonsson, får jag ta luren? Jag tar luren. Hallå? Hallå? Hercules Jonsson här. Jo, det var Ines Andersson. God morgon. God kväll. Ja visst, ja, ja. Och ser det kväll. Men här på min ö är det en äcklig klarblå sommarmorgon. Va? Har ni en egen ö? Ja, visst, ja, jag är född i Sverige men så reste jag hit i min ungdom. Och så fick jag en egen liten ö i present för 30 år sedan av den enda man som jag har älskat. Ja, ja, men vad är det? Han försvann sen, han hade så mycket att göra, sa han. Men jag älskar honom fortfarande. Ja, ja, men vad gäller saken? Ja, det blir så förskräckligt ensamt i längden att gå här omkring Mola Lena på sin ö och svänga med höfter under bastkjolen. Är det någonting som jag är trött på så är det bastkjolen. Och så den förbenade solen som bara skiner och det sabla vattnet som bara ligger där och är blått. Ja. Kan ni förstå hur jag har det? Jag har en sällskapsö men jag har ju ingen sällskap. Ja, det var ju tråkigt. Men vad kan jag göra åt det, snälla Ines Andersson? Jo, så här är det alltså. I morse så fick jag ett julkort från Sverige. Från en svåger till en estkusin som bor i Gnesta. Mm. Och på det där kortet så var det en liten röd stuga med snö på taket och julgran i fönstret och en tomte med säck på ryggen som stod utanför. Ja, vad har det... Och jag fick en så förskräcklig längtan att fira en riktig svensk jul en gång till i mitt liv. Med snö och tomte och allt det där underbara. Istället för det här förskräckliga klimatet där man bara ligger och plaskar i det kristallklara vattnet och de är så förskräckliga. Ja, men snälla Ines Andersson, vad kan jag göra åt det som jag frågar nu? Jag har ju läst om att Hercules kan allting och då tänkte jag så här att då kan han väl ordna en riktig svensk vinterjul åt mig här på min sällskapsö. Ja, men varför reser inte Ines Andersson hit till Sverige istället? Aldrig, aldrig. Jag måste ju vänta på min älskare. Ja, men han har varit borta i 30 år nu. Ja, ja, men han kommer tillbaka. Åh, jag vet att han kommer tillbaka. Ja, men vad heter han då, den där som Ines Andersson älskar så mycket? Han heter Viktor B. Viktorsson. Va? Och en vacker dag kommer han tillbaka till mig. Viktor B. Viktorsson? Va? Men Hercules, det är ju stortjuven. Han med pärlmusslor. Det var han. Ja, just det. Jo, Ines Andersson. Ja? Jag åtar mig absolut fallet. Vi kommer. Åh, tack, tack. Men vi måste få veta vad eran ö heter. Nej, det vill jag inte tala om. Jo, det måste du tala om, för annars kan vi inte komma. Ja, vi har döpt den till Ines Anderssons ö, faktiskt. Därför att Vicky ville ha det så. Viktor B, alltså. Ja, jag kallar honom Vicky. Ja, ja, då kommer vi. Adjö så länge. Ja, adjö, eller hej, hej. Kalla mig gärna Ines. Hej då. Vad luren. Hej då. Låt bli luren. Hej då. Hej då. Gör det i ordning istället, mamma och Jonsson. Ja, men det är ju mitt i julstöket. Vi har inte tid med det här. Ja, men jag har ju sagt att det inte tar någon tid. Inte om vi åker österut. Vadå österut? Jo, ser du. Man vinner en dag när man passerar datumgränsen. Va? Kommer du inte ihåg att så gjorde Phileas Fogg i jorden runt på 80 dagar? Ja, han, ja. Ja, men det tog ju 79 dagar för honom i alla fall. Här. För honom, ja. Men han hade ju en ballong eller vad han hade. För oss som åker i mitt kombinerade sport- och jetplan som jag fick av polisen. Ja, för oss tar det mindre än ett dygn att komma tillbaka. Och i så fall så kommer vi faktiskt tillbaka redan ett par timmar innan vi startar. Vad sa du nu? Ta om det här sista. Att vi kommer tillbaka ett par timmar innan vi startar. Kommer vi tillbaka innan vi startar? Mm. Ja,
just det. Mm, nu har jag fått nippran definitivt. Alltså. Nej, men nu har vi inte tid att skoja. Gör er i ordning och packa. Ni får packa ner julmaten, så ordnar jag den där röda stugan och lite annat grejs. Och så en tomte förstås. Ah, en tomte? Allt möjligt bara. Just det, en alldeles speciell tomten. Och den vet nog polisen var den finns. Åh, vad det är trist att sitta på sin egen ägande söderhavsö och doppa sina brunbrända fötter i det ljumma azurblåa vattnet. Det hör ett flygplan närma sig. Då är det nog Hercules Jonsson som är på väg. Där landar flygplanet på sina pontoner på den läskiga, klarblåa lagunen som jag har. Och nu ror de i land, ser jag, med massa grejer i en båt. Åh, nu kommer den där lille med arbetsoverrollen här åt. Ja! Hej Ines, det är jag som är Hercules. Hej Hercules, det är jag som är Ines. Jaha Ines. Då ska vi alltså ordna en svensk jullåt, Ines. Det ska ni, det var underbart. Mm. Titta, där kommer Jonsson och mamma med den där monteringsfärdiga lilla svenska stugan. Och julmaten, Hercules. Ja. Ja. Och tomten här, hjälp till här, tomten. Det var en glad tomte. Oh, så underbart, har ni en äkta svensk tomte med er också? Jajamensan. Hercules, vad är det för en mystisk tomte som vi har haft med oss hela tiden? Just Jonsson, det är hemligt har jag sagt. Det viktigaste av allt, snön. Ja, det ska också bli. Men det är klart, all snö smälter ju på nolltid här nere. Det begriper du, så det är inte så lätt. Jo. Jag lovar att du ska få stora, fina driver av snö här. Hur då? Det ska du få se. Vänta bara. Mysigt och pyssligt in i den här lilla röda stugan. Åh, vad mycket god julmat ni har med er. Ja, det kan du skriva upp. Vet du att det här är ungefär 700 kilo julmat. En normal portion för en vanlig svensk familj. Så här måste ni ha lådan med fläskkorv. Oj. Hörde, du vann så fick du klä bra i bastkjolar. Tycker du det? Ja. Titta genom fönstret där. Nej, men det snöar. Snöar det också. Snöar det. Då är min lycka fullständig. Åh, det snöar. Men hur kan det vara möjligt? Det är otäckt. Det är som trolleri nästan. Jag törs inte titta. Ja, det var det. Nu ligger snön i stora driver här utanför, precis som jag lovade. Ja, vad jättefint. Men du Hercules, hur gjorde du? Ja. Enkelt Jonsson. Ja. Så här gjorde jag. Först så stuvade jag in i flygplanet en väldig massa såna här små blommor med små vita blad. Ja. Och det finns ju miljoner av dem på buskarna. Ja. Och så flög jag några vänder över stugan här och släppte ner de där små bladen. Och nu har vi snö här. Ja. Blomsnö. Det är ju extra fint. Tack snälla Hercules, jag gråter av glädje. Hercules, nu fick jag en idé. Följ med ut så leker vi blombollskrig. Nej Jonsson, vi har inte tid nu. Nej, men då kan jag väl få gå ut och göra en liten blomgubbe då. En liten rulla små blombollar så det blir en blomgubbe. Nej Jonsson, men jag vet. Du kan ju gå ut och plocka en mandel som vi ska ha i gröten. Mandel? Ja, mandel. Sån där avlångt brunt va? Ja, just det. Brunt. Ja, okej. Då går jag. Ja. Hej. Ja, då är det väl dags att äta julmaten då. Ja. Men Hercules, var är den där tomten? Shh, det är en hemlis har jag sagt. Ja, visst. Här kommer jag med en mandel. Bra, lägg den i gröten. Mm.
och... Men hoppsan, Jonsson då? Det där är väl ingen mandel? Det är ju en jättestor kokosnöt. Alltså, hur ska jag veta det, va? När vi inte har börjat med naturkunskap i skolan än. Man kan inte bara veta saker av sig själv, va? Ja, men nu blir det i alla fall inte svårt att gissa vem som får mandeln i gröten. Vad menar du med det? Varför då? Ja, men det sticker ju upp en bra bit ovanför gröten, den där. Nöten i gröten. Nu ska vi se vem som får nöten i gröten. Ja, men den ska Ines ha, tycker jag. Ska jag? Du ska ha nöten i gröten. Varsågod, här har du gröt med nöten. Ja, då. Nöten i gröten till Ines. Ja, då var det Ines som fick nöten i gröten. Då blir det hon som blir först gift. Ja, vad bra. Säg inte sådär. Alltså, var så lycklig över snön och vintern och den svenska julen. Jag har nu följt mina tankar igen på min älskade som jag inte har sett på 30 år. Vad var det? Det är nog tomten som kommer. Där kommer den där mystiska tomten. Men du, Hercules, han har ju ingen säck på ryggen. Nej, just det. För det är nämligen jag själv som är presenten. Den där rösten känner jag igen. Nu tar han av sig skägget och luvan. Ja. Nej, men det är ju Viktor B. Viktorsson. Va? Vicke? Åh, älskade lilla Vicke. Åh, jag visste att du skulle komma. Ja, det tog ett litet tag. Jag hade så mycket att göra, förstår du. Men jag har alltid längtat innerst inne. Alltid längtat tillbaka till dig innerst inne. Förstår du, inne? Vadå inne? Ja, hon heter ju Ines, men jag brukar kalla henne för inne. Inne, lilla inne. Ja, nu får ni två turturdruvor äta upp den här julmaten själva. Nu måste vi tillbaka hem. Ja, men Hercules, hur kunde du ordna det här med Viktor B. Viktorsson? Jo, jag ringde polisen. Och de berättade att han just precis hade avtjänat sitt straff för alla de där stölderna. Ja, jag ville ju ingenting heller än att börja ett nytt liv. Så jag slog till direkt när Hercules kom och frågade om jag ville följa med och vara tomte. Men dessutom längtade du väl efter mig, lilla Viktor? Ja, det vet du, lilla Inne. Ja. Lilla Inne, det är mycket roligare att vara här hos dig än att sitta inne. Nu ska jag alltid stanna hos dig inne. Ska vi aldrig gå ut någon gång då och lufta på er också? Tusen, Jonsson. Och kom, vi har bråttom, vi ska hinna hem innan vi åkte. Ja, just det. Ja, hej då, Inne och Vicke. Hej. God jul. God jul, både inne och ute och Vicke. God jul. Och tack ska ni ha för att ni gjort mig till en bättre människa. Ja, det här var den lyckligaste dagen i mitt liv. Inne. Ja, det var det. Ja, och så lyfte flygplanet och Ines Anderssons ö låg där snövit mitt i Söderhavet. Och kan ni tänka er, vi kom faktiskt hem samma kväll som vi hade åkt. Det vet jag, för när vi åkte då satt Lasse Holmqvist och pratade i tv. Och när vi kom hem så satt Lasse Holmqvist också och pratade i tv. Och då måste det ju ha varit samma kväll.